Dai. Sei, sei. Poi. E lì. Fea. Andiamo a finire. Oh. Dai. Dai. Ei, hallo, jag borde ligga på ett av donation. Nej, jag ska ju fan inte ta det. Ja, va? Jag har slutat det. Jag gick inte idag på extra generationer. Hallå, vet du varför du brutar? Ja, det är din mic. Vänta, jag ska köpa Pipeon, det är det. Här vi kan ta lockera använda tillfället Rosalén, vill du ha det? Oh my god. Mod eller blockera. Jävla bör blåsa. Till mina höllar blev CP-skala nyss. Du kan få mod och bli blockad. Så. Det är bra att diva. Jag? Nej, alltså Rosalén, han vill ha mod. Nu är han moderator för kanalen. Han är moderator för kanalen. Och sen kan vi också blockera använda tillfället. Hej Rosalén. Rosalén han kom. Men vad fan Rosalén? Hallå. Har du sett streamen? Va? Nej, ja, jag ser. Det var en bra kompromiss tyckte jag. Ja. Hej Rosalén, jag blev bannad på fel. Va? Nej, varför skulle jag vara bannad? Jag blev bannad bara en till. Ha! Sitt ner. Käften. Nej. Jag är inte bannad eller? Okej. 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 Jalla, kan du fixa shoppen? Ja, jag fixar. Jag hoppas det. Vänta. Jag har glömt hur man gör. Oh my god. Det kommer ta 100 år nu. Så. En. Vänta, hur ser det ut nu? Hur ser det ut nu? Men Rosalén, du får ta tepptoggen på. Va? Du får ta tepptoggen. TPO, ditt tjockis. Men jag bryr mig inte om jag tepptog. Alltså, vad fan är det? Hur gör man en tjoppe? Vänta. Haha! Jag vill skriva det här. Kolla här. Jag har ätit pizza hela dagen. Exakt, jag älskar pizza. Väldigt gott för dig. De som inte gillar pizza kan gå och sticka härifrån.
Exakt, sitt ner. Tjock. Vad gör du? Det är inte jag! Sluta! Men det är han fräcksvärdig! Hey. Då, ah, du menar jag. Ej, hallå, det brutlar banan. Ej, jag tror sen det räcker. Varför du loadar du? för att jag behöver det. Vad ska du tingen? Nu, kolla! Du ska säga NPC, allt skit. NPC. Vad fan händer? En. Varför pluggar? Jag tänkte bort den. Nej! Jag söker installade. Servern, och jag vill gärna hjälpa till. Jag tror så ska jag! Stor, mina intressen med Minecraft är stor. Spelar nästan varje dag, har även varit mont på tåren. Ey, jag kan fixa the walls! Hallå, jag kan fixa the walls! Så ska jag! Vänta! Ska jag! Jag är bra på att bygga och jag kan ganska mycket. Inte den bästa på begins, men jag kan lite. Om man bannar inte utan anledning, till exempel om de skammar slash hackar. Slash hackar. Alltså, du har en konstig dialekt, Frix. Ey, jag var Frix. Hallå, ey. Gotland. Ja. Du har konstig dialekt. Dialekt. Sitt ner. Du tar på den kanal. Okej, bra, han får inte... Self-promotion. Han får inte hjälper. Vem? Han, killen. Vem? Cool. Han gjorde en ny ansökan. Vem är som spammar? Frex. Rosa led i däcken. Spammar typ tre gånger. Spammar typ... Kolla konsolen, kan du se till Rosa led? Plus att jag fucking streamar, du kan kolla på min fucking stream. Ska du se till en spammare? Ja, okej. Okay. Hallå, Sky, nu ska jag fixa admin shop. Ja, det. Item. Vad? Item frame. Den var för liten. Frex, du är ju tjockare än en banan. Och en quill. Skriv vad du gillar och vad du gillar. Men du ser Frex. Varför du gillar. Vad ska du göra? Varför det var... Våga bara våga. Oj jävlar, jag är min iPhone-tansan och fan vad ska jag säga. Men varför kan jag inte kicka dig? För att jag är OP. Men, ja, vem OP? Men jag dopar dig sen så kunde jag inte kicka dig någon. Ja, vet du varför? För att du dopar han. Då är jag OP han. Det såg du att du OP mig. Det står Rosalén upp för dig. Så, sitt nu. Vad ska du göra? Vad ska du göra? Ja, vet vad jag ska göra. Vet vad jag ska göra. Vet vad jag ska göra. Jag vet vad du. Vad sitt ner. Sitt ner i båten. Sitt ner i båten, ja. Nej, hallå Sky, man har inte kvar. Game keep inventory to room. Guy, jag droppar alla dina saker. Vad gör du om? Vad ska du göra? Vad ska du göra? Abba, sitt ner. Vänta, kickar han mig? Nej, det är bra. Han inte kickar mig, ska han sitta ner i båten? Då ska han sitta ner i båten. Och sen ska jag säga vad ska han göra. Och sen ska jag fråga honom vad han ska göra. Alltså, jag kommer skypa Piperen. Alltså, ej, då ska jag sluta brusla. Seriöst, det är skitjobbigt. Det bättre kämpe gillar inte det. Han säger att det brusar banan. Det är Rosnen som bruslar. Det är han. Okay. Vad ska du göra? Vad ska du göra? Vad ska du göra? Tjena grabbar. Hallå, hör ni mig? Ja. Men hör ni mig bra? Hallå, hör ni mig bra eller dåligt? Bra. Jag kommer bra. Hallå? Jockis. Hallå? Hallå. Jag har shoppen öppen. Vad ska jag göra? Shoppen är öppen. Sitt ner i båten. Sitt ner i båten. Oh, jävlar, jag har fått 5 nya följare. Sitt ner i båten. Maskinen. 64 S 2500.
till att jag är typ så här en liten så här barn bara som står och sitter och enjoy. Jag är typ så här som de här små youtuberna som inte fattar vad de ska göra bara för att det ska vara lite enjoy sig själv. Ville, oj, vänta, är det Ville Lundborg? Vänta, vad han? Han var mod, men han blev demotad. Nej, men han är mod. Nu ska jag göra. Nej, han blev demotad. Ja, han blev demotad. Nej, jag trodde han är bjusa. Bjusa lika mycket som Frex gör det. Ja, som din mamma gör. Ja. Hon har bjusat mycket i sängen. Tio. Nej, du kan inte bjusa i sängen för du har ingen att göra det med. Ska du säga, det är du som sitter, det är du. Det ska vara glas här. Alltså. Men vad gör du? Varje gång du pajar får du bygga om. Glass, kolla det är glass här. Admin shop. Så har ni gjort den. Det är 60 miljarder, 1000 kronor. Du sa att jag skulle göra det. Ja, men jag sa inte att du skulle sätta 60 miljarder, 1000 kronor. Du sa det var jag skulle skriva. Fyra vit. Så jag kan tippa It's Flame. Tippa. Vad ska du göra? Nu ska vi koppla. Experiment på tre. Det här kanske är då. Det här kanske är... Alltså, det hängde i stället, va? Jag har det fula skrattet jag gjort hela mitt liv. What is this? Det är så skrattet skrattet. Vad ska du göra? Vad ska du göra? Guy, du vet väl att... Du vet väl att de som är i Frexfree kan se vad du MSG har. Va? De i Frexfree kan se vad du MSG har. Oh. Jag vet. Jag kanske kan stänga av sånt på under streamen. Ja, gör det! Det är en bra idé. Ja, ah, vi säljer barriers. Ja! 10 kronor barriers. 10 kronor för ett inventory. Är falken på Twitch? 10 kronor så kan du köpa jag är inte Frex. Med. Oh, är det en band borta nu? Okej, du får en ny. Blockera använda det fallet. Nej. Lägg. Alltså men det kommer ta 50 år att fixa servern om du ska hålla på så där långsamt. Som din mamma. Nej, jag ser illa att det är P12 i stream. I alla fall jag rosar det alltid sitter bra. Ja, bra, testa och köpa. Oliver heter ju PP... Vad heter du? Oliver PP12, va? Det är ett sånt som creator. Han heter Oliver PP12, va? Ja, jag heter Oliver PP12, va? Senaste nytt. Det är skönt att heta så. Shop. 16. S. Bam! Sam? Diamond. Aj, klar. Nu pallar jag inte fixa mig. Inte. Grass. Vad är mitt liv, Vänta, vad kan det inte gå? Vänta. Aj, inte kolla i streamen. Inte kolla i streamen. Nej, okej. Speed 1. Speed 1. Till game mode. Det är så att du kan... Alltså jag kommer skaffa det! Okej. Freeze! Freeze, nej du... Jag lägger till freeze när freezer dig. Jag kommer lägga till freeze om du loggar ut min banan.
därifrån. Kom då. Kom. Kom. Han har bund. Builder. Pion. Builder as an fly. Ska jag reloada på 3? 1. Nej, inte nu. Rosalind, kolla vilken bra deal. Alla står still. Ey, du får sluta reloada. Ja. Du får sluta reloada. Ja, ska jag reloada? Jag gjorde det. Det är bra faktiskt, Fred, så man kan inte sälja dem. Ja, men alltså du får inte reloada igen, annars kommer så här många server, alltså då kommer server dö. Jag visste det. Okej, unfree. You've been frozen, do not log out. You're banned. Blir man bannad av att logga ut? Ja. Testa att logga ut då. Nej. Jo, testa. Testa bara, testa. Jag hatar dig. Unban Frex HD. Va? Ska du banna han? Nej, det var konsolen som bannade han. Kolla, varför? Jag har sett ett plugin, så om någon hackar Sky så skriver du bara freeze deras namn och sen som de loggar ut och sen så ska du prata med dem. Freeze? Så här. Roslän, logga ut, Roslän. Jag vill inte bli bannad. Logga ut! Testa bara, jag vill bara testa. Aha! Armbanna. Du får testa på dig armbanna. En. Unban Rosalén. Ban Rosalén. Det är jobbigare nu. Hallå, tänk så råkar du freeze. Vem var som frös mig? Jag kollar i konsolen. Det var kanske Frex, ja. Du vet att jag kan armfreeza mig själv. Skriv slash unfreeze och sen namn. Nej, du skriver bara freeze igen. Jaha, men jag skriver unfreeze. Va, jag kan inte! Men! Unfreeze. Va, du alltså, går inte! Min chatt, vad händer med min chatt? Var du tvungen att göra det, seriöst? Alltså, oh my god. Sluta leka! Så, sluta freeze, det är fett jobbigt. Jag unfrozade Siravit, sen måste jag Siravit frozet sig själv. Alltså, för att unfroze er själva skriver ni freeze igen, va? Men Sky, jag gör det 1000 gånger! Vänta, gå Sky! Jag kan inte! Okej, okay, testa att gå nu, så! Men nu. Så! Perfix, vänta! Okej, okay, bra! Men freeze mig då, tjockis! Okej. Okay. Nej, jag freezer mig själv! Den som freezer... Kan man skriva i chatten? Ja, vi gör! Nu! Ni är så jävla jobbig, snälla sluta! Det är väl ett guy mot och bay. Ja. Oh. Nej, ingen får använda... Jag vet inte det, group manager bay. Det sa de får fan admin tillbaka. Ingen staff gör det. Är det ägarranken alltså? Ja, ägarranken. Det är min bay alltså. Hallå, det är min bay. Guy, jag har en till... Eller jag fixade typ en till så. Va? Jag har fixat en T-server men jag har inte pallat. Ljuger du? Ska jag, vad hänt med vår T-server? Du griefar den? Varför står det League of Legends? Du griefar den? Va? Ja. Varför står det League of Legends? Jag köper att vad du som griefar T-servern. Jag gjorde en... Roslian? Oliver? Ja. Jag känner att du ska gå för T-servern. Nej, det har jag inte gjort. Jo, det var du. Vet du varför? Det är med alla säger så här, att du griefade T-servern, du bannar alla spelare som var där inne. Jag bannade släp, så vill ni spela. Ja, exakt! Ja, det är rätt också. Mm. Du lägger dig in och slår. Hej, Monica. Hej, Monica. Hej, Monica. Jag lägger till en spelare. Hej Monica. Hej Monica. Hej Monica. Hej Monica. Ska vi ha alla lite pengar alltså? Jag går give all. Du vet Junior? Ja.
Tja. Bombstopp. What? I give all. 25k. På det, Monica. Nu är det så här, EcoGive, Serious Guy, 100 miljarder. Och 100. Oj, jag ska se om ljudet. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Ligger etta. Jag ligger etta på Baltop. Ey, då ska du få fixa så det blir alltså, man resetar Baltop på däckten. Alltså, du vet vad jag menar. Men ska jag veta? Jag vet inte hur man gör det. För du borde veta allt. För du developer. Du developer, hallå. Nej, det står... kolla, jag det. Baltop. Hur fan kan jag ligga etta? Kolla på min boll. Ey, skriv boll. Ey, skriv min boll. Frex. Oh my god. Nu funkar du, Sky. Baltop. Oh my god. Hemskt. Spawn. Jag ska gå till stats. Ska betta lite. Hur många år är du? Jag? Ja. Han är 3 år 13. Gammal. Han är 3 år gammal. Roslen är PP12. Han är PP12. Hej Roslen. Oliver. Vad vill du? Oliver. Vad vill du mig? Oliver. Nej. Hejdå. Don't reload. Nu ska vi se mycket jag kan bättre. Nej, nu kör jag all in. 5-3-0-4-9-4-9-76. Va? Nu måste jag skriva det. Så. Kom snart. Kan man inte betta? Sivarit, varför kan man inte betta? Hallå? Vänta, så pengarna har fuckat upp, vänta. Config. Oj, det är för mycket pengar, så. 1,6. 1, 2, 3, 4. Så. Nej, vad har du gjort? Don't reload. Så, nu kan man. Vad hade du gjort? Så! Kolla mycket betta, oh my god, kolla mycket betta, oh my god. Nu vinner jag easy. Nej, fan! Vad gör du då, Slen? Jag gör så här bara, för det är äckligt att man inte kan vad stå gör du? Sådär! Det är vad jobbigt att man inte kan stå i sidan. Kom, easy win, easy win, alltså, easy win. Kom, easy win, easy win. Jo! Oh my fucking god! Kan du ge mig pengar eller nej? Nej, jag glitchade pengar. Kan du göra pengar eller nej? Kolla vilka bara jag har. Vilka kan du peja? De kommer se att jag har fuskat. Det är abuse pengar. Aj, nu kommer jag förlora allt. Får jag ju peja. Oh yes! Jekko set surf sky. Jag hade 12 000 kvar. Men jag vann. Och nu köpte 10 000. Ej, nu Monica. Nej, jag ser. Ej, nu Monica. Är du som har gjort själv? Vem? Du. Ja, jag är kungliga ägaren. Och sen min delägare, han suger. Han kan inte koda någonting. Nej, men då kan jag bli ägare. Nej. Ja, här. Monad Love GFX ägare. Så. Skriv något då. Grattis. Vänta, har jag fått den på riktigt? Nej. Nej. Vilka, vänta, vilken rank var du? I love. Okay, I love. Hej. Hype, kom igen. 20 spelare. Drop. Oj, vänta, vad fan gör jag? Vi ska ha den här färgen. Och sen så här då. Det där. Det blir fint, men skiter i. Så okay. De bara... vet du, LoveGipX är ägare. Bon. Klumsig panda ska jag lägga till.
såklart. Ups, fail. Det är han är också. Hej Monica. Hej Monica. Okay. Hej Monica. Kalla Mikael, kalla Sola. Är det någon jacuzzi här? Gillar någon jacuzzi? Ja, Falken, my man. Han är min broder Falken. Alltså. Har du spelat med honom? Eller skypat? Alla har. Va? Har du skypat med honom? Ja, en gång. Man gjorde videon, han bettade på CSGO-roll. CSGO-roll. Var du med då? Mm. CSGO-roll. Nej. Jag har sagt så bara alltid riggat. Ja, jag vet, CSGO, jag säger bara en grej. Man ska inte betta på CSGO-roll. Det är så jävla riggat. Vet du varför? Eller för mig! Kolla, jag lade in några dollar på CSGO-roll. Ja. Bara inte så en gång. Inte så en gång, jag har inte en dollar. Herregud. Hej, Monica. Hej, Monica. Hej, Kode, Monica. I like my body. Hallå? I like my zanin. Hallå? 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 Hallå, hör du mig? Ja, jag hör dig såklart. Det är för många inne. Tjena, Klumse Panda. Hello. True. Okej, vi går på Kevs kanal. Oh my god, Kevs. Sen kopierar vi hans länk och sen stänger av kanalen. Och sen skriver vi Besia. Kom in. Kom in och chilla. Vem har hållit drank? Kan du... Vet du, såg du när... Vet du, se vad det är så här lola där? Nej. Men alltså, jag blev ägare. Va, hur? Nej, jag fick det av se vad det är, men sen så här bara... Det var för att XT, alltså så här XT. Vänta, var tyst, alla tyst. Jag måste bara... Hörde vilken låt det är det som han sitter på? Fan är det för låt? Fan vilken låt? Okej, okay, vi tar på den. Hur mycket pengar har du, Love? Jag har 19 000. Ah. Okej, vänta. Jag ska joina. Det är en som ringer bara. Kommer säkert. Hur får du alla dina pengar? Hallå? Va? Hur får du alla dina pengar? Jag? Ja. Jag är med själv pengar. Hur? Med Eko. Eko Gib. Går det? Ja. Jag är owner. Det funkar allt. Allt funkar. Kan jag flyga? Ja, det kan. Vet du, Sivarit Junior, eller vad du heter? Vänta. Hej, Drosen. Hej. Oliver. Du vet vem Limpan IT är? Ja. Aha, vill du... Eller han undrar om han fick vara med i samtalet. Han är youtubern. Jag vill ha YouTube rank. Man måste... Hur mycket har du? Måste man ha 100 prenumeranter eller är ni också att ni ska tycka att det är bra videos eller? Men alltså, det beror på. Om du har så här skitbra visningar, alltså om dina tittare är inaktiva eller vad. Sen ska vi... Vad det? Ja, hur mycket subs du har sen hur mycket vad du har för tittare. Om du har så här, till exempel 70 subs och du har så här... Så här, 100 tittare på varje video du gör det, då ja, du kan få utdrag. Nice. Sen när man satt på 100 miljoner subs, så då bara, då får man extremes. Men titta, det var en som, jag förstår inte hur man kan ge rank, för det var en som gav mig rank. Va? Ja, han var under min TV. På vad? Vill ni att jag ska streama eller? Drop. Hur mycket subs har du? Jag? Ja. Jag? Ja. Jag har runt 21 där. Jag har 167. 68. 167. För mig står det 167, men whatever. Ja. Okej, okay, jag kör på stream, vad fan. Nice. Tack. Men jag ska... Men vill ni att jag ska vara live?
Ja, visst. Men är Elite bra, dålig rank? Nej, det är näst bästa rank. Va? Men Live, I Love... Är den bättre? Nej. Jag kan se vilka som är, jag kan se vilka som är sämst. Först VIP som är sämst. Nej, default och sen VIP. Sen VIP plus. Sen I Love Life, sen Elite och sen Legend. Ja, men jag kommer. Vi kommer göra en ny rank. Ha? Hallå Frex. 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 Jag vill ha Legend. Om jag ska berätta. Ja, du ska berätta. Okay. Kommer strax. Mm. Hur får man Legend? Drop giveaways och vad. Kan du ge ranker? Ja, jag är owner. Jag kan ge allt. Snälla. Nej, sorry, men jag kan inte. Men jag jobbar något, jag jobbar så här på olika tillfällen. Det beror på. Okay, kanske måste... någon gång. Ja, någon gång. Drop, kanske du vinner något, jag vet inte vad. Ja, men jag vill att du ska ha giveaways. Jag vann din giveaway förut, men ingen trodde riktigt på det. Jag råkade typ droppa den eller någonting. Ja. Eller var det du som tog den? Jag vet inte. Jag vet inte. Du kan ta grejer från andras inventory, va? Ja. Ja, då gjorde du det från mitt inventory. Jag trodde för att... Nej, vad jag gjort? Jag trodde för att jag tryckte på Q. Ja. Jag svimmar nästan. Oj. Men sen fick jag mina pengar. Va? Sen fick jag mina pengar. Jag hade 10 mille idag. Eller 20 faktiskt. Jag hade 402 bilder idag, tror jag. Du ligger på balltopp. Nej. Why? Jag tog bort mina pengar. Varför? Du kan ju gälla till dem. Mig när jag ska. Mm. Ge dem till han. Ja, Frank, nu kommer du, va? Har du varit här hela tiden eller vad? Nej, jag kom precis. Ja. Jag vill bara inte störa ett lilla fina prat. Jag känner mig ensam. Mm. Du skulle se mitt liv. Jag ska livestream också. Vann jag? Ja! Med ingen headset. Med ingen headset ska jag livestream. Jag ska bara lägga musik. Oh my god. Vem är 80 subs? Jag. Nice, grattis. Oj, jabba. Jag är typ loke. Oh, min stream kommer lagga lite nu. Vilken rank har du? Va? Du kan skriva något jättekonstigt. Någon av dina kompisar. Va? Han skrev typ 80 subs, jättekult. Ja, jag vet. För så här. Åh! Min kompis kan ju BC, ja. Jag kan också BC, kolla. Jag skriver hej. Men hur gör ni? Kan jag så? Nej, det kan du inte. Nej, det är bara att spela som en OP. Det är broadcast. Ja. Jag önskar att jag kunde komma in här på något sätt. Ej, kolla. Ej, Frix. Mm. Jag tror att den här killen kanske får bygga det. Ja, alltså, han kommer bygga mer. Han är mycket med att bygga. Kolla. Vänta, har han byggt allt det här? Eller vad byggt han? Ja, han har byggt allt det här. Huset han har byggt allt det här. Huset och den här skitet. Loket och så fem. Ja. Får jag komma in? På vad? Jag står utanför och knackar. På vad? På dörren. Vad heter du? Hey, love. Love GF. Love GF. Men jag står där utanför. Till och med limpan får vara där inne. Och jag känner den. Är limpan här inne? Ja, då ska jag titta ut den. S-limpan. Ja, jag vill ju in. Jag ska TP-a någon. TP-a. CR. Så. Godkänn. Nej, limpan har sagt home där. Det är därför han är där inne. Vart är pappa? Jag kommer snart. Vad heter du nu igen? Nej. Du andra, är du Yellow Bear? Nej, jag är inte Yellow Bear. Vem är du? Jag är Frex. Jaha, är det du? Ja. Jag vet vem du är. Kan jag få TP dig?
Nej, vi får inte ta in. Det är bara Limpa som kommit in på något sätt. Jag fick 64 glas! Nice. Limpa, jag känner ju dig. Vi skrev typ varje dag. Fan, Limpa. Ja. Han åkte ut, jävla pucko. Om någon ger mig pengar. Någon? Ja, släpp, jag sönder den också. Jag sönder den. Snälla. Jag sönder den. Det går inte. Du vet att det här är barriers. Jag vet, men hon kan jag sönder den. Jag vet hur jag kan komma in. Öppna här uppe, jag fly. Nej, jag får inte töra in dig. Nej, om du inte får så gör det inte. Jag lovar, någon kommer ta bort din rank, så gör det inte. Någon annan får få skiten, tycker jag. Slash, TP, Jellybear, han känner också. Kom igen, Jellybear, släpp in mig. Hur fick... Det var någon som droppade 64 glas till mig. Är det bra? Eller? Här, du kan få en. Hej. Du får glas. Nej. Inte så, du ska få det. Nej, jag behöver inte. Jag är kreativ mod kan jag ha. Va? Du är seriös? Jag har creative mod. Ja, ta fram notchappen då. Men du ger mig inte, för du kommer få skit. Okej. Okay. Jag spyr! Jag vill också ha så! Jag ska titta. Kollar du ej på stream? Okej, säg något annat jag kan ta fram. Som... Något chapel till mig? Nej, jag ger inte buggade saker. Chanting table? Nej, varför slår jag? Jag slår inte mig i musen, det har jag inte av bugg. Alltså, jag svimmar. Jag går in på din live. Oj. En fråga, varför ger han dig rank? För att för första jag kompis med han också, och så Nasser var innan så vet du, jobbade jag ihop med han. Så fixade vi servern. Nu ser jag dig! Men nu är du inte där inne på livestreamen. Men! Har du två kroppar? Vänta. Jag tror du kollar på fel. Men vad motherfucker är det här? Clumsy Panda står det på den här liven, 50 mille hjärta. Ser du det? Nej, jag ser inte det. Det är en livestream. What the fuck? Vänta. Om du går in på ens live så står det så här. Jag måste logga in. 0704. Du hörde inte mitt drömmare, va? Hallå? Så. Hallå? Jag åt bästaste efterrätten någonsin i hela mitt liv. Jag åt pizza. Bruh. Hansi! Vad gör ni? Hallå, man ska sälja kaktus. Ja. Men jag vill också ha det. What the fuck är det här? Är han dum i huvudet? Vadå? Kolla Frix. Vadå? Kolla vilka man ställer den för. Det var jag. Vad fan, Frix? Hey, alltså, oh my god. Jag tittar FM. Jag ser ingenting. Det är så jävla dyrt.
Man säljer så. Admin shop. Vad var det? Hur ska jag skriva? N för S för Emilia. Alltså min kompis, för att alla mina kompisar får komma in. Okej. Okay, får man. Slash through slash tippy here. Ja, tack. Fan känner jag, han får inte komma in. Precis, gå härifrån. Eskel ska vara inne. Nej, men jag känner... Kom in då. Ja! Oj. Hallå, man ska kunna sälja kaktus. Får jag börja köpa trä? Eller jag kanske inte får det nu. Ja, men köp om du vill. Ja, vi bryr oss inte. Jag köper trä. Finns det något mer bra? Och glöm! Hallå? Hallå? Ja, nu. Jag kan inte köpa glas. Nej, men nej, hamburgare, du får inte vara här inne. Tyvärr, jag kan inte. Vem ska det? Jag. Det är min, det är pengarna jag bettat med. Vänta. Vill du få vara här inne? Ja. Vem sa du inte får vara inne? Ska jag vara live eller? Bara en fråga. Varför kostar den här så mycket? Netherstar. Ja. De är ju dyra. Jag köper en massa trä. Jag har hela mitt inventory fyllt med trä. Lol. Då ska man kunna sälja kaktus. Men var det du som läste min ansökan? Vem? Du. Vilken ansökan? Vem är du? Jag är Lovig Effects. Alltså... Nej, jag har inte den heller. Titta, jag kan komma hem hit. Jag har bara satt home. Men det får jag inte, va? Nej, du får inte. Okej. Okay. Jag tepar mig ut och tar jag bort den. Oj, eller ska jag ta ut den sen? Men ska jag vara live eller? Jag blir inte bannad. Jag blir bannad tror jag. Nej. Det var fan frex. Så, låt den bara så. Det funkar. Okej, kör. Vadå, Bob? Jag sitter home här ute. Oops, jag råkade droppa. Jag ska se om jag vann. Jag vann. Nej, jag hade inte. Jag vann. Nej. Jag vann. Nej, du får ge. Hur mycket vann du? Jag vann 250k. Nej, skojar. Kom. Nej, men jag har inte skrivit i boken ens. Vad är ni någonstans? Vad är ni? Ska du sätta här och veta reklam till Pandas pengar? Fan, jag rippar 2 miljoner och jag har 0 kronor. Vad fan ska jag göra med bil? Snälla, skjut mig. Jag vill skjuta mig. Hur mycket prenumeranter har Kevs? Han har 170 någonting. Och Limpan har 100. Nej, men snälla! Nu kommer inte jag få. Jag är här. Du kan droppa. Nej, jag vann inte. Det är inte okej. Vad var det för något? Nej, det var inte Rosalén. Yes! Pogaming, ge mig den! Pogaming. Så. Varför ser du inte Skype? Varför är du inte YouTuber också? Jag är också YouTuber, kolla. Jag är ägare och YouTuber. Aha. Jag är ägare och sen nu är jag YouTuber. Kolla, vi kan liksom bara göra så här ifall vi var YouTuber. Men får jag göra en banner till dig, eller? Det är bäst. Du är YouTuber och ruskig. Du ska vara admin och ruski. Jag är admin och ruski. Men du vill vara admin och vet du, YouTuber. Ja. Men Sivert Sky. Ja. Vad heter det? Får jag göra en band till dig eller? Gärna. 82 sus. Jag skulle mest vilja ha vet du, en intro. But whatever. Okej, skriv något. Va? Man hade... Men hur vill du att det ska se ut, eller?
Men kan jag vad fan har du gjort? Jag har inte gjort något. Inget. Jag har inte gjort något, jag lovar. Jag snackade med dig. Aha. Jag har inte gjort något. Jag bara manade mig till admin igen. Men vänta, vad fan, hur fick du Ruski? Rosalén på mig. Rosalén, fixa ej. Pizza och Ruski. Jag vill trolla dem. Kan jag få YouTube rank? Eller nej. Vänta, vad är kraven? Är det 70, vad är kraven nu igen? 100 subs eller? Eller vad ska man ha? Ärligt nu. Jag kommer aldrig få en bättre rank. Oh my god. Nej, jag vet inte. Du har ju alla fall bättre än mig. Men alltså, varför är lite bättre än min rank, eftersom det är ju fortfarande inga skillnader med commands väl? Jo, nej, men det man har fler commands. Om man är typ legend, då har man fler commands. Men om man är elit och I love X-play eller... Det är ju ingen skillnad. Jo. Precis. Om man är lite I love X-play, elit har lite mer grejer, elit har lite mer commands, så är det lite skit. Jag med kommenterna. Okej, vilka är det? Men jag är elit, titta, hej! Nu ska vi ha en boll. Men jag kan inte någon ha GV på ligan? Sirvit får endast ha rank giveaways. Ha? Det är bara Sirvit som får såna giveaways. Vem? Jag. Jag lägger till en Warp X2. Kan du ha det snälla? Inte nu. Create Warp X. Åh, jag vill ha 4K! Jag vill ha 4K! Jag vill ha 4K! 40K. 40K menar. Okej, jag gör en giveaway. Vänta. Till... Åh, han har ju diablock! Mer pengar för giveaway. Jag pengar dig alla mina pengar. Jag kan inte peja. 2279. Jag pengar dig alla mina pengar. Men Frex HD. Ja. Jag kan inte peja dig. Alltså jag har... Vad är Frank? Jag är Island. Jag pengar dig alla mina pengar. Bra va? Vänta. Mang ADP I Live. ZF smtials.pay. Så testa nu. / pay. Alltså play tag. Pay, vad heter det? För Exodia. Är det lugnt om man payar alla sina pengar? Ja. Eftersom det är eftersom dina pengar så gör jag det. Så nu pay i 40K. Jag vill inte ta slut på alla mina pengar, jag hade 4K till då. Jag bryr mig inte så mycket eftersom jag hade ändå inte pengar. Okej, vi ska se. Kan du inte ha GV nu när jag har payat alla mina pengar? Alltså, om jag rippar min sista. Yes! 1000. Jag får inte vara på hans plott. Jag får inte vara på hans plott. Why? Men snälla, kan inte ha någon GV? Jag vill ha pengar. Jag ska ha GV. Ja, jag kommer få pengar. Om jag vinner. Jag kommer inte bajsa på mig om jag vinner. Markvärden, kom till mark. Okay. Men jag är här, vi... Vänta, okej, jag kommer till mark. Jag måste vinna, jag har 0 kronor på riktigt. Om jag vinner på riktigt, jag kommer flippa. Jag vill vinna. Om jag vinner, gissa en sak. Du kommer aldrig... Om jag vinner, gissa vad jag kommer göra. Jag TPA-lar bara. Du kommer aldrig mer peja mig. 1, 2, 3, okej, nej, jag skiter i TPA. Frex, vart är du Frex? Jag är här. Ah. Alltså kungen live nu boys. Vem är live?
Åh jävlar, nu är jag här. Ja, oh, du live. Vänta. Hur ska jag tackla? För det första har jag köpt upp alla mina pengar. Jag måste vinna, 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 jag måste vinna. Jag måste vinna, jag måste vinna, jag måste vinna. Tyst, tyst, alla tyst, alla tyst. Okej, okej. Vad droppar du? 500k. Nej! Vem vann? So say, bom, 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 so way. Ingen vann! Kör om nu! Ta! Vet du, vem är det som skriver här? I chatten, det där broadcast. Nej, han började vann inte. Han började... Vem vann? Kolla in och se. Tog du boken nu? Jag fick boken, säger vi. Men nej, jag bara skojar, jag fick den inte och lovar. Vi kör om. Jo, jag kommer kanske vinna, jag kommer kanske vinna, jag kanske kommer vinna, jag kanske kommer vinna. Jag ska få dig vinna. You watch gonna black and not black in. Alltså jag vinner dem. Oj. Vet du Silverit Sky? Vänta. Vet du hur man gör, eller jag frågar om hjälp, eller om du vill ha hjälp. Hur man gör så att det kommer upp din sub på skärm. Vänta, vänta, vänta. Jag kanske skriver. Jag pengar, vem pengar mig? Vänta, jag måste bläddra upp. Vem fan är admin? Vänta här. Jag. Och vem är du? Ja, han. Ja, du är fräckt. Jag har ljusen ass like a full shot. Jag pejade alla. Hur mycket? 5k bara. Aha. Det är lugnt, det är lugnt. Du kan peja mig mer, det är lugnt. Nu ställer jag den där på. Nu ska jag också vara live eller? Det får jag vara live. Det är lugnt. Du kan, ni kan ge mig pengar, det är lugnt. Kan du sänka musiken lite? Vem? Är det han som har musik? Ja, det är jag som har musik. Ja. Det är live, det är därför. Aha. Okej, jag stoppar livestream. Okej, nu är jag live. Nej. Jag kollar, kollar, kollar. Boys, kolla mig. Jag kommer få en bille! Nej. Men. Fan. Vann gör det för roligt, ja. Ja, jag vann. Du vann. Nej, du förlorar inte. Slashball. Topp. Alltså nej, alla har så jävla mycket pengar. Oj, jag bättre upp mig bara. Åh, ska jag bättre upp mig med 5000 spänn eller? Ja. Det kan jag lika gärna göra. Jag hade 5000 spänn. Jag bättre hela tiden 5000. Jag kommer dö. Jag kommer ju få pengarna imorgon.
Varför kan man inte skriva PL? Vad är PL? Plugin. Nu måste jag... Det är rätt att fortfarande samma. Kom igen! Kan ni inte fixa kit till mig? Och jag kommer få pengar, Nej. Sluta skrika. Skriker jag? Ja. Jävlar vad skönt. Många spelar in det. Nu ska jag bet upp mig med 5000. Ja, en. Men titta nu när jag förlorar. Titta nu när jag förlorar. Så jävla riggat där. Så jävla riggat där. Jag bette inte av. Okej. Det är så riggat. Okej. Det är inte riggat. Jo, det är det. Snälla. Kan du skriva min kanal istället för din? Nej. Snälla. Vi gör inte shoutouts här, bara på varandra. Why? Du får det senare. För att det inte är sellout. Snälla, pengar försvann. Nej, nu ska jag fan lägga upp en YouTube-video. Jag tror att du vill ta bort. Hallå, min grej var på 2, men jag fick aldrig några pengar. Den var på 2, den bara stannade när jag var på 2. Det står inte. Det står att du förlorade 10 000. Men för mig så förlorar jag ingenting. Fuck. Vem av er är live? Jag. Nej, men jag började på mig. Jag är live. Boy, you like it in the body. Get stronger. Jag kastar ut alla mina grejer här. Du kan få mina grejer. Vad? Vad förlåt? Vet du, jag ska göra en... Oj, den här kläder lite. Du får dem. Jag behöver dem inte. Fast värdig kan jag behålla nu. För nu är det lite för bra för att det ska kunna vara. Att du ska kunna få det. Här, du kan få kolla på det. Oh! Vadå? Nej. I... What? Hur mycket skada gör det? Jag kan säga att du one-shotar den som har full dia armor. Kan jag bara få låna dig lite i PP'n? Nej! Alltså, du måste veta hur... Det är så jävla roligt! Vadå? Alltså, Klumsy, du måste veta lite mer om server. Men jag vill bara låna lite. Alla PvP kommer. Man kommer här. Kalla dig hacks. Alltså du vill inte bli kallad. Vadå? Men ge mig ett lite sämre svärd då. Nej. Fuck. Jag hoppas inte att jag kan ta bort banners, va? Vad säger du? Jag är här vid den här nya grejen. Okej, jag ska börja redigera. Hallå, vad är LoveGFX? Vad skriver du? Jag? Ja, kolla på chatten vad du skrev. Varför gör du så? Vadå, vad menar du? Vi ser. Jag blir bannad! Nej! Men vad ska jag göra här har du tänkt? Jag vill testa alltså. Oh. Sluta skriva! Sluta! Jag ska. Vad gör du? Jag åker klubbsi. Nej, jag åker klubbsi. Du vet så här, open svärd eller sånt med alla. Nej, jag kan inte göra det. Jag ska. Nej, så. Jäklar, mitt hela Minecraft crushade. Varför läfter du? Hey, love graphics, wow. Vad fan skriver du? Bro, vad jag skriver. Alla dina saker är kvar fortfarande. Nej, jag har inte nya jävla piss på mig. Ja, men de är fortfarande kvar. De kan ju däremot lite sönder. Alltså! Skoj, det var jag som trollade hela tiden alltså. Alltså på riktigt, nu får jag slå dig. Kan jag slå dig? Varför kan jag slå dig? Det är PvP jag får här. Oh! Får jag? Ja, försök.
Mina här ska inte låta. Mina här ska inte tillåta dig. Men sluta, okej, okay, jag tänker inte slå dig. Mina hacks äger dig. Men sluta! Men det var mina hacks som äger dig. Mina hacks, mina hacks gör så att jag slår så fort så att du inte ens hinner slå mig. Slash fly. Du kommer bara döda mig. Nej, inte med handen. Jo, du vet att jag är mindre än halv HP. Det kan du inte ha. Min armor! Vänta, jag kan göra... Jävlar! Min armor sönder! Snälla! Jag kan ge dig ny armor. Du hade jag kommer strax, jag ska bara redigera klart min video. Kommer strax. Men du, ge mig ett... Sluta! Bra! Jag slog sönder. Men sluta, jag kan inte slå honom nackar. Det var där i GMC, kolla nu då. Kolla nu, kolla du. Jag får döda han. Fan. Ey, Klumse Panda, vad fan skriver du? Sorry. Jag råkade slå dig. Nej, vad det har hänt något? Det räcker. Ska du ha banner eller? Nej. Klumse Panda, kolla hur du skriver. Men alla håller på. Nej, nej syrrumt, jag hatar dig. Syrra vitt. Slut. Seriösa tasker är. Syrra vitt, vad tasker är. Alltså jag ska kolla konsolen. Syrra vitt, jag vet att det är du som gör det här. Kolla. Nu kommer jag få bam. Nej, glöm, kolla på mig. Jag vet vad han gör, kolla. Han gör så här. Alltså sluta! Nu jävlar! Har inte du till Sky? Han visste inte att jag hade rank. Men what? Varför? Seravit, varför? Visa inte det. Men nu brinner! Jag tror jag kan nog... Nej, jag kan inte hugga sönder. Hur kan inte jag kunna hugga? Här. Han lämnar också, han lämnar. Vadå, skrev du? Jag kan inte hugga på, här. The fuck? Jag kan inte hugga. Hallå, alla tyst, alla tyst. Jag kan inte hugga. Alla tyst. Okej. Okay. Okay, never mind. Jag kan inte prata, eller jag kan prata. Men jag kan inte hugga här. Men jag vill ha dem, för jag tror att de här är mycket värda. Okej, nu har jag det här. Vant. Sluta, du får inte döda mig. Det kan vara så här. Nej, nu kommer det hända någonting. Men kan jag få låna ditt svärd nu lite? Nej. Snälla. Men jag lovar jag kommer vinna PvP:n. Kan jag få teamworka med er? Boom! Men nej! Kom. Jag springer upp ur sig. Nej, jag har någon efter mig. Snälla döda han. Snälla. Kom ej till mig då. Jag är mästaren. Men rör mig inte jävla. Jävla, det är gro jävla hacker här utanför. På riktigt. What the fuck vill du mig? Vad vill ni mig? Vad vill du mig? Vad fan vill du mig? Kan snälla ta bort han? Jag är ett jävla... Du ska få smaka på en liten present. Här. Den är... Nej! Nej, men jag kommer bli dödad! Snälla. Kom på bomb! Han satte mig. Nej, nu jävlar. Nej, men
Okej, jag slutar nu. Döda mig. Jag vill. Hallå, vill någon göra video? Ja. Vilken kan jag? Jag kan inte typ göra en Skywars eller någonting. Ja. För jag har typ gjort en video på typ 3 veckor. Jag heller. Jag har varit lite inaktiv. Hållt på med skolan. Så jag kört lite CS. Alltså jag tänker på att göra sellout. Jag tänker bara sellout. Har du koll på min kanal? Va? Nej. Har du koll på min kanal? Hur aktiv jag är? Vem? Jag. Din kanal? Ja. Jag kommer dö! Vem är den? Har du sett du aktiv? Vänta. Nej, never mind. Nej, whatever. Okej. Brrrpam! Brrrpam! Jag bara jävlat med... Hallå, hallå. Jag kommer glitcha så jävla mycket på... Brrrpam! Du, ser vet. Där kör jag mycket. I touch you! Men snälla, jag vill bara komma in lite. Hoho. Nej, jag vill bara komma in. Är det bara som laggar? Oui. Hallå? Men sluta! Jag vill in bara. Hallå? Ja, hallå? Vad hände? Ingenting. Jag tar dig ut med dig. Lag som fan. Ner med dig! Laggare. Nej, var det bara jag som är lagga? Ja. Oh. Laggade ni? Nope. Nej. Hela min data laggade typ. Oj. Kalle på mig. Oops, jag dog. Var det jag som sprängde dig? Jag går in jättesnabbt! Hjälp mig snälla! Snälla döda han! Inte mig! Det här tycker ni är roligt att jag dör! Bombegranat! Nej snälla! Rör mig inte! Jag dör han som försöker döda dig! Sluta röra han! Okej, nu dör jag. Hejdå. Jag är den enda som är inne i vattenfallet. Eller jag bara skojar. Och det är en där. Ej, ska du mycket du vill? Nej, fuck off. Jag ska också på det. Jag har, vet du det? God, Peter Hill. Varje gång jag slår dig på livet. Peter Hill? Är du godmod? Hur mycket skadar du på mig? Jag sa att det är 25. Oj, jag råkar skriva IP. Du hackar. Sluta, kom in. Snälla. Ut! Nej, det är inte du som kommer. What the fuck? Det vet jag hatar det. Okej. Vi har en hacker! Vi har en hacker! Jävlar, what the fuck? Snälla, rör mig inte snälla. Snälla, vet det räckligt. Hur fan tog du mig där? Det bästa är det. Varje gång jag slår, jag får heal och fix all. Fuck off. Fan, jag tar en. Nej, jag ser vet, kolla här då. Titta
jag får lite hjälp att få en enda kille. Jag har inte en jävla kill nästan. Snart. Frex. Okej, okay, sluta fuska. Det är fan inte bra. Sluta fuska. Okej, okay, jag använder lite min OP bara. Döda mig, döda mig. Ja! Nej, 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 nej. Nej, jag tog den aldrig. Snälla, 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 snälla. Jag droppar alla, jag droppar alla. Akta bakom han, bakom dig. Rusty måste hata mig. Det är så... Alltså, Rusty är en annan, alltså, lilla Mackrus. Jag ser er fightas där nere. Hur går det? Jag bara rörde ni lite. Det är han. Nej, det är en hon. Okej, Frex, sluta seriöst. Okay. Jag droppar ut min legendary bowl. Nej, jag fick den inte. Hej! In med er. Nej. Never mind. It's no me. Hej. Titta inte bakom er. Är det lugnt om man hackar? Ja, jag gör det. Jag har alltid sett på. Det är inte jag. Jag kan inte sätta ut TNTs. Åh, det kan du. Ni kan fortsätta fightas. Okej, slash PT kill. Då, det är dig! Nej. Vänta. Jo, det gjorde du. Nej. Jag killade inte. Vad som händer nu. What the fuck? Varför har vi hackers in i gamet? De alltså, Frex, sluta seriöst. Det är inte roligt. Alltså, du förstår för de andra som har kört upp KB, så kanske de livar sig upp eller något. All commands removed. Jag dörde locket! Där. Så, nu har jag removat allt. Jag dörde locket! Jag dörde han, jag dörde han, jag dörde han. Jag dörde två stycken UAPO nu. Det är någon huggis under ett block som är ondsylig. Det är någon som hugger sönder block. Ta inte locket, det är min kill! Vad ska du dra? Ja, jag måste gå på handbollsträning. Bye boys. Hejdå. Hejdå, och bye stream.